Pling, pling. Hei, hei alle sammen. Vi drar på ferie med et par dager, og derfor tenkte vi gi dere en liten julegave. En alldeles improviserad juleflow som ni kan gjøre hjemme i juleferien. Eller om ni er ute og reser, så kan ni gjøre den på stranden. Så vi kan börja i fjellet. Sänk skuldrene. Låt fötterna vara nere helt på golvet. Sträck oss upp, straka ryggen. Ta ett par pust. Och så pustar vi in, sträcker armarna upp i taket, sträcker oss upp. Och på utpust, lång och flat rygg, kommer över så långt vi vill och kan. På inpust ser vi fram, förlänger ryggen fram. Och på utpust sätter vi händerna ner och går eller flyter tillbaks i plankan. Här kan du gärna sätta ner knäna i golvet. Komma ner i lav push-up eller på magen. Flat ut fötterna och komma in i en hönsomse upp. Rulla skulderna tillbaks. Och rulla tillbaks i en hönsomse ner. Och ta ett par pust här. Kanske lyft ännu en häl. Sträck ut. Visst du stäver ryggen och baksida lår. Kanske vill du ta med rumpan från sida till sida. Kom in längs sidan av kroppen. Djup och härlig pust. Glad att arbetsåret snart är slut. Böj knäna och kom tillbaka i hönsomse ner. Verkligen sträcka ut korsryggen. Lena all vikt tillbaka i fötterna. Börja sakta gå fötterna. Så straka ben du kan, så långt fram du kan. Gå fötterna fram till händerna. Böj gärna knäna när du börjar ta emot. Och när du har kommit hela vägen fram så kan du antingen bara hänga med armarna eller korsa albuerna. Släppa hodet helt, lämna det lite föröver. Och bara hänga från sida till sida. Låta gravitationen hjälpa dig. Och sträcka ut på baksida lår, baksida lägg, rumpa, korsrygg där det känns som mest. Och när du har hängt här en liten stund så kan du släppa lös armarna. Försiktigt böja knäna och rulla supersakta upp genom ryggen. Hod och armarna hänger. Och så är du tillbaks i fjället. Gör en liten solhälsning. Pust in, armarna sträcks upp i taket. Pust ut, förlänga fram och över. Kanske kommer du lite djupare nu när du har blivit lite mjukare. Pust in och förläng fram. Plantera händerna ner, gå eller flyt tillbaks i plankan. Kommer ner på mage eller stoppa i lav push-up. Hönsomse upp, sträcker allting ut. Och kanske vill du lägga in en dubbel push-up. Och komma tillbaks i hönsomse ner. Kan också rulla tillbaks som förra gången. Välj själv. Och när du hönsomse ner, kom upp på tärna. Och så rulla igenom ryggen så du sträcker ut alla ryggvirvlar. Stoppa in planka. När du har funnit plankan, lyft höger ben ut bak dig, men behåll plankan som den är. Och så bara skiftar du ben så ingenting händer i core eller armar. Det är bara benen som beväger sig. Pröva aktivera benet som du lyfter upp också så att det sker så lite som möjligt i både ben och core. Kom ner en lav push-up. Och flat ut fötterna, hönsomse upp. Rulla skulderna tillbaka och öppna upp på inpust. Rulla tillbaks eller kom igenom en dubbel push-up, tillbaks i plankan och som sen är. Sträcker ut lite grann. Gå fötterna ihop så du är samlad med fötterna. Böj knäna. Och sen hoppar du fötterna så mjukt du kan fram till händerna och sätter dig på huk. Kom in lite grann, fixa till nisseluan och så kommer du in lite grann i insida lår. Lyskar, ljumskar. Titta här och ta ett par pust och känna att ryggen är lång och fin. Och när du är klar för det, sätt händerna ner i golvet, lena dig framöver. Och så hoppar du tillbaks och landar så tyst du kan. Så det är en liten serie där du hoppar fram fötterna, landar. Och hoppa tillbaks, pröva hoppa tillbaks på akkurat samma måte som du kom fram. Så kom upp, ner, upp och tillbaks.
Så den här kan du göra med supersmå minikaninskutt eller pröva att komma upp högt i luften. När du har gjort det tills du är klar, förläng fram och få löven. Nu kommer du komma ganska mycket djupare än förra gången. Böj knäna, sträck armarna upp men håll skulderna tillbaks in i stolen. Och kom tillbaks i fjället. Igen, böj knäna, kom in i stolen. Aktivera naveln så att du är stark i magen. Och så kommer du in i järnstolen, kom upp på tärna, armarna bak. Kom in i stolen. Upp i järnstolen, pust in, kom in i stolen. Och sätt oss så sakta vi kan ner på rumpan, ska aktivera magen lite grann, kom in i båten, mångas favoritposition. Så här, lyft knäna, lyft bröstet. Om du har lite ont i korsryggen så går det helt fint att stötta på armbågarna och bara jobba med benen. Men håll aktiv mage, håll fortfarande aktiv mage så mycket du kan genom hela. Om du inte har något problem med korsryggen, så bara sitt här upp och lyft naveln, lyft bröstet och så kommer du ner på bara korsryggen och lyft dig upp igen. Det här är kämpefin för kontakt med magen, yes. Så pust ut när du kommer ner, pust in, kom upp. Du kan göra valfritt antal repetitioner, du kan göra 50, du kan göra 250. Välj helt själv. Du kan göra med nissen luva på eller av. Kryssa benen, sätt händerna ner i gulvet. Och flytt tillbaks i en lav push-up. Flat ut fötterna, hönsums upp, sträcker ut magen, ett extra pust här. Gärna sätt knäna ner och kom in en dubbel push-up, visst det blir lite för tungt att göra på tärna. Kommer tillbaks i hönsums ner. Och kanske börja bygga en del värme i kroppen, det är bra i så fall. Rulla igenom ryggen igen, kom ut i plankan. Så kommer vi in, ner. I lavplanka så aktivera knäna, lyft både knäna och magen. Så gör vi en lavsidplanka här, så bara lyft vänster hand av gulvet, kanske upp i taket. Men lyft höfterna så att de inte hänger ner mot gulvet här. Yes, ganska mycket balans här. Kommer ner i lavplanka och gör samma sak på andra sidan. Lyfter höger arm av eller upp i taket. Lyfter höfterna så mycket du kan. Håll ett par pust och kom tillbaks i lavplanka igen. Kommer in i delfinen, så gå fötterna ihop och fram så långt som känns bra, slappna av i hodet. Så här från bara prövar du sträcka ett ben ut bak dig, kanske inte kommer så högt, men jobba benen så högt upp du kan och få både en sträck och styrka ökt samtidigt här. Yes, du kan byta ben flera gånger eller bara ett par gånger, men fortsätt skiva ner albuerna, slappna av i nacken, du behöver inte spänna pannan här, den hjälper inte så mycket för att hålla dig i positionen, så slappna av i både nacken och pannan. Om du har gjort några stycken, kom tillbaks i långplanka, det kanske känns fint i magen och armar nu, så kom sakta ner på magen, ta en liten paus, flätta ihop fingrarna och kanske pröva pressa ihop händerna och sträck dem ut bakom och kämpa dig för skulderna det här. Vicka lite från sida till sida, känna att det inte har satt sig några spänningar i nacken. Rulla lite fram och tillbaka och pröva pusta in i magen även fast du ligger på magen. Och kom sakta ner. Sätt händerna i golvet, sätt tärna i golvet, pust in. Och på utpust så pressar du tillbaka i plankan. Kan också göra det med knäna i golvet, hvis det blir lite tungt. Kom igenom en lav push-up. Och som se upp, lyft bröstet, lyft knäna och pressa fötterna ner i gulvet. Gör en dubbel push-up eller rulla tillbaks i hund som ser ner. Ifrån hund som ser ner, sträcker höger ben ut bakåt. Böj höger knä. Kom upp på tärna, rulla knät fram till magen. Bröstet, kanske till och med näsan. Sätter foten på insidan, höger hand. Så härifrån kommer upp i stående i crescent, så ha 90 grader i främre knät och sträck ut bakre benet. Händerna för bröstet. Pust in, sträcka armarna upp men håller skulderna nere i ryggen. Pust ut, sänker ner. Så ni ser att ingenting händer i benen här, det är bara överkroppen som rör på sig. Pust in, kom upp. Pust ut, kom ner. Sträcker ut benet på nästa pust in. Och pust ut, kom så djupt ner du känner för. Kanske sätter du till och med knät i golvet här. Pust in, sträck ut bägge benen. Ganska vanskligt att balansera, men pröva. Pust ut. Kom hela vägen ner så djupt du kan. En gång till, pust in, kom upp.
Og på neste, kom tilbake til 90 grader. Og så setter du ned venstre hand i matten, og så løfter du høyre arm og prøver å løfte venstre høft. Så du prøver å stå kvar med benen litt som du allerede nyss gjorde. Og så forsiktig prøver du å ta høyre fot, kanskje framfor deg, eller kanskje tilbake på venstre fot, kanskje til og med løfte foten av her og balansere. Hitta den nivåen du vil jobbe på. Kanskje til og med sette foten bak oss, så løfte av høyre foten og sette den bak oss. Den er mye lettere enn her. Passer så du ikke brenner det bare. Skyv ifrån så du lyfter høften og lyfter brøstet, trykk venstre hand ned og plåter ut venstre fot så den er godt i gulvet. Og så kommer du tilbake i sideplanka. Kan være vanskelig for mange, men prøve. Og sen herifrån, kom tilbake i plankan. Kom igjennom en lav push-up med knærne i, eller kom hele veien ned på mage. Hun som ser opp, gjør deg klar for andre siden, kommer tilbake til dandog. Hun som ser det. Samme sak på andre siden. Strekk venstre ben ut bak deg, bøy knæet, kom opp på tærne. Rulla knæet frem til magen, brøstet, pannan, nesan, nisseluen. Sätter foten på insidan vänster hand. Kommer upp i crescent pust in. Pust ut, träcker händerna ner. Sträcker ut bakre benet, böjer in i främre knät. Pust in, kom upp. Pust ut, sänk händerna ner. Sträck ut benet på nästa pust in, kom upp. Sträck oss upp mot taket. Pust ut, kommer ner så djupt du vill. Sträcker bägge benen upp, pust in. Pust ut, kom ner så dypt du vill. Sista pust in, kom upp. Kommer ner till 90 grader. Crescent, sänker höger arm ner till golvet, sträcker vänster hand upp i taket. Sakta skifter vikten in i höger arm, höger häl. Och låter vänster fot glida tillbaks föran dig eller på foten. Eller kanske lyfter foten av för en liten extra utmaning. Oavsett vart du är, pröva att sätta tärna på vänster fot bak dig, skyva höfterna upp så högt du kan, lyfta bröstet, skyva ifrån i höger arm och sträck ut vänster arm, slappna av i nacken. Och när du är färdig här, kom tillbaks till sidplankan och se hur sakta du kan komma tillbaks i plankan. Nu är du nog varm i både armarna, bena och magen. En lav push-up med knäna i eller ner på magen. Hund som ser upp genom en julevinyasa. Finner din egen väg tillbaka i hund som ser ner. Väldigt kosigt. Sträcker höger ben upp bakåt. Böjer knät. Öppna upp höften ordentligt här. Verkligen sträck ut på baksidan vänster ben. Öppna upp höger höft ordentligt här. Ta ett par pust. Kom upp på tärna. Rulla sakta knät fram till pannan. Sätter foten på insidan av handen igen. För en liten stående serie. Flata ut vänster fot. Cirkla oss upp i kriger 2. Vi står i kriger 2. Sjunker in i främre benet. Lyfter och sträcker ut bakre benet. Och så gör vi en reverserad kriga. Sätter vänster hand på benet. Och så förlänger vi ut genom sidan av höger sida. Höger ribbekasse. Och så gör vi sidvinkel här med höger albu på höger knä, sträcker ut vänster hand, samma sak igen. Förläng ut längs höger sida av kroppen. Pröva att det sker så lite som möjligt i benen. Det är överkroppen som rör sig här. Sträcker ut genom vänster arm, kämpefina linjer. Tillbaks i krigar 2, sträcker ut höger ben så låret får vila lite grann. Så gör vi reverserad triangel. Samma sak fast med strakt höger ben. Så gör vi vanlig triangel, sträcker oss väck från höfterna, sätter handen på knät eller läggen eller gulvet och sträcker andra armen upp i taket. Och härifrån kommer upp i reverserad triangel en gång till. Förlänger ut genom hela höger sida av kroppen. Och en sista triangel, förlänger först fram, sen kommer vi ner, lyfter vänster hand upp i taket. Och härifrån kommer vi tillbaks kriger 2. Cirkla händerna ner till golvet. Sätta händerna i golvet, steppa höger fot lite tillbaks. Så kan du göra mikro handstands eller mini handstands
eller träcka knät upp som Stine gjorde där och pröva hitta balansen på armarna en millisekund eller många sekunder. Kanske kan du skli tillbaks, flyta tillbaks in i lav push-up och komma in igenom en hjul vinyasa före du gör det på andra sidan. Sträcker vänster ben upp i luften bak dig. Böj knät och öppna upp höften ordentligt så att du verkligen sträcker ut baksidan. Höger lår. Ta lite extra tid att sträcka ut här före du kommer upp på tärna. Och rulla vänster knä fram, suger knät upp, laga massa plats, skjuv gulvet från dig. Och vänster fot kommer på insidan, vänster hand, flata ut höger fot helt, sträck höger arm fram, cirklar dig upp i kriger 2. Gör en reverserad krigar, förläng ut genom vänster sida. Utan att stötta höger hand på knät så bara gör en reverserad krigar här. Bara lägger handen försiktigt på, sträcker ut utan att lyfta vänster skulder. Sidvinkel med vänster albu på vänster knä eller handen i gulvet, sträcker ut genom höger arm, höger fot, hela högersidan blir lång. En runda till, reverserat krigar. Lång rygg. Och sidvinkel en till, flänger ut genom höger fot, höger arm. Sträcker ut vänster ben, gör en reverserat triangel, så samma sak med strakt vänster ben. Förläng ut genom vänster ribbekasse, vänster arm. Kommer fram, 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 haka lös från höfterna och sen stöttar du med handen där det känns bra. Lyfter höger hand upp i taket. Skulderna kommer tillbaka och är över varann. Aktiva ben, aktiv mage, aktiv core. En runda till. Reverserad triangel. Sträcker ut. Checka att du har med dig pusten när du gör vanskliga ting. Förlänger först fram, kommer ner. Och spred fingrarna på höger hand och sträck upp mot taket. Kämpefint. Härifrån kommer sakta upp. In i kriger 2. Cirkla händerna ner till gulvet. Gå vänster fot lite tillbaks. Sträcker upp höger ben bak dig. Gör mini handstands. Mellan handstands. Eller akkurat den nivån du jobbar med. Kanske kan du bara få foten lite av. Eller kanske jobbar du för att slå någon sorts personbästa. Kom igenom en vinyasa till. Ner på mage, lav push-up, hund som ser upp, tillbaks i hund som ser ned. Och ta ett par pust. Gå fötterna ihop. Böj knäna. Kryssa fötterna i luften. Pröva kryssa på andra sida. Kanske kommer du upp lite grann eller kanske kommer du upp så skulder över handled och höfterna över precis. Eller bara supernära gulvet. Och när du är färdig här, färdig i armarna, så kryssa benen. Och så prövar du sakta komma igenom. Även om du inte kommer igenom så smooth, så bara pröva gå fötterna försiktigt igenom. Och jobba med magen och armarna. Sätt ner på rumpan. Härifrån bara finna en lång rygg. Kryssa benen på den måten som känns bra. Och så går du händerna fram så de också känns bra. Bara slappna av i huvudet här en liten stund. Känn att du kan förlänga ryggen samtidigt som du slappnar av. När du lägger här en liten stund. Fyra, fem, sex pust så kan du sakta börja och krypa händerna tillbaks. Sätta händerna bak dig och så tar du breda benfötterna på utsidan av mattan och så låter du knäna gå som vindrutetorkare från sida till sida. Kom in i både höfterna och låren. Kanske till och med skulderna, hvis du pressar händerna ner i gulvet så sträcker du skulderna gott också. Ett par gånger från sida till sida, kryssa benen igen, motsatt sida. Förläng ryggen upp, sätt händerna ner, kanske gå händerna fram. Och ta några pust på den här sidan också. Känn att du ligger akkurat eller hänger akkurat där du vill vara. Akkurat där du är bra nog. Slappna av i pannan och slappna av i skulderna. Spänn ingenting i onödan. Och när du lägger här en stund, kom tillbaks. Sittande, sätter händerna bak dig.
så gör du bordet, så lyft höften upp så högt du kan. Det är oftast mycket högre än du tror. Det här känns gott i både magen, ryggen och skulderna. Kanske gärna släppa hodet om du vill. Sträck ut benen, ta med rumpan tillbaka. Så behöver du lyfta rumpan av golvet. Det är fysiskt möjligt faktiskt. Bara du prövar nog många gånger. Lyfta höfterna upp igen. Gör det med flyt med pusten kanske. Släpp hodet tillbaka. Lyft upp. Och ta med rumpan tillbaka. Sträck ut benen och lyft upp. En sista runda. Lyfta höfterna ändå lite högre. Sträck ut. Och sista rundan. Aktivera magen. Sträck ut benen. Lyft rumpan upp från golvet. Och sätter den ner. Skaka lös händerna lite grann. Straka ben. Bli sittande på sittekulen här. Pust in. Sträck armarna upp i taket. Sätter händerna ner. Kanske lägger dig över benen. Eller bara sätter händerna bredvid dig eller bakom dig. För att inte ha någon anspänning någonstans. Utan bara finna en dejlig position för dig. Och ta några djupa pust. Där det känns bra. Och när du har suttit här en stund, kom försiktigt upp. Sätt händerna ner i golvet. Och lägg dig sakta ner på ryggen. Ta med knäna in till bröstet. Gärna vugga lite grann från sida till sida. Det brukar vara gott för många ryggar att ligga här och vugga lite grann. Hodet vilar på golvet. Kanske skulderna också. Ta tag runt höger knä. Och så sträcker du ut och flexar vänster ben. Ta med foten ner till golvet. Och så gör du en twist. Sträcker ut höger arm och tar med höger knä mot vänster sida. Så det är en ryggtwist här. Det finns massa små olika variationer du kan göra. Men pröva att ha höger ben så strakt du kan. Lägga antingen ner höger skulder först och pröva att få knät, höger knä ner. Eller lägg ner knät först och pröva att få skulden ner i golvet. Kanske är bägge ner samtidigt. Så länge du får pusta ordentligt här. Så jobba twisten och massera inre organ och så vidare. Här kan du vara dejlig att ligga en stund, men när du har legat färdigt, kom tillbaka på ryggen. Träck vänster knä in, flexa höger fot och ben. Sträcker sakta benet ner, täcker benen väck från varann. Före du gör en twist, samma sak på andra sidan. Ta god tid på dig att komma in i den, passa så du inte bränner dig på någonting som ligger bredvid dig, eller lägger dig på en hund eller någonting sånt där. Ta god tid på att komma in i positionen. Och så tar du djupa pust, även fast det är lite vanskligare att pusta när du ligger i en twist, så pröva. Gärna slappna av i allting som inte behöver spännas. Pannan och nacken och händerna och fötterna. Och när du är färdig här, kom roligt tillbaks till mitten. Näst sista positionen, här tar du fötterna eller anklarna eller byxorna och gärna vugg lite från sida till sida. Kanske vill du sträcka ut ett och ett ben utan att brinna upp. Gör det som känns dejligt för din kropp. Och när du är färdig här, lägger dig ner i shavasana. Ta ett stort inpust, kanske spänn hela kroppen. Åh, pust ut, slappna av. Lucka öjerna och ha en kämpegod jul. Jag hoppas vi ses snart igen. Efter vi har haft ferie. Namaste från mig och Stine. Så får ni ha en kämpedejlig ferie. Om ni är på hytta eller om ni är på en strand eller vart ni än är. Så önskar vi en god jul och stort tack för 2012. Och vi ses igen 2013 för massa morsomt som sker. God jul!